Det är en spännande punkt som var en succé förra året och den heter Gissa djuret. Vi ska leka lite grann här. Och jag lämnar över till Per Andersson som är chef för forskningsenheten på Naturhistoriska riksmuseet. Per, varsågod. Tack. Ja, jag som chef för forskning och samlingar för Naturhistoriska riksmuseet så är jag jätteglad att kunna vara tillbaka och faktiskt vara delvärd för IPES 2020, även om ni inte kan komma till vårt fantastiska hus och våra samlingar. Men jag vill ändå passa på och visa er något av det föremål vi har i våra samlingar och vad de här föremålen och det arbete vi utför här på Naturhistoriska riksmuseet, vad det betyder för bevarandet av biologisk mångfald. Det här året med coronapandemi ställer ju allt på nya prov så att säga, så att jag tänkte göra det här digitalt nu. Jag tänkte börja med att flytta kameran, bara en sån sak liksom. Vi får se hur det här går. Så här hoppas jag att ni ser det här fantastiska föremålet här. Jag tror att det är med. Jag ställer mig bakom här och jag hoppas ni hör mig och att ni ser mig. Ni har möjlighet att gissa vad det här är för föremål jag har tagit med mig från samlingarna idag. Jag tänkte säga några ord också om det, och det är att det är en akvatisk toppredator, kan vi säga. Den föder ungar året om. Den är släkt med grävlingen. Den äter gärna kräftor som vi människor gör, men den lämnar alltid klorna. Det kan vara en ledtråd. Den äter också paddor, men innan den äter paddorna så flår de paddorna. Och det som också är lite speciellt med den här arten, det här djuret ni ser här, det är att från att nästan har varit utrotad i Sverige så har den faktiskt kommit tillbaka och är relativt vanlig igen. En, kan vi säga, framgångssaga när det gäller biologisk mångfald. Den är känslig för miljögifter. Den är väldigt känslig för PCB, påverkar dess reproduktion. Och därför kan man säga att den är en viktig och väldigt användbar miljöindikator. Det tillhör, djuret tillhör också statens vilt. Och det betyder att vi får in de här djuren när de... Ja, döda djur upptäcks i naturen av allmänheten, så får vi dem här och vi använder dem i vår forskning och miljöövervakning. Så det var en kort beskrivning av djuret. Jag har ju suddat över den här lilla etiketten som finns här så ni inte ska se den. Och nu kan ni få gissa på vad det är för någon gynnare ni ser här som jag har beskrivit också. Så om vi vill vänta någon minut så får ni lite tid på er där, så ska jag sedan avslöja den här hemligheten. Ja, vad spännande. Nu ser jag det börja droppa in här. Bäver. Grävling. Utter. Ja, bäver. Jag sa att den är släkt med grävling. Det är inte en grävling, men den är släkt med en grävling. Släkt med grävling. Ja, fler, mård, spännande, ja. Jag ser här fyra, utter, bäver, grävling, mård. Ja, jag tror det är bra tips allihopa här. Jag håller lite span på klockan också, vi ska ju hålla tiden. Järv kommer med, ja. Havsutter, okej. Okay. Då har vi tiden, 10:35. Ni får en liten stund till här. Det är 120 drygt som har gissat här. Säl kommer också. Mink. Ah. Bisam. Eller bian. Ja, kanske ska vara bisam. Bisam står också. Räv. Ah. 147 personer har gissat här. Kanske börjar komma till ett mättnad då snart. Va? Börjar vi närma oss någonting? Någonting som lyser där i mitten, eller? Mm.
Luttra, luttra, ja. Jag tror det nästan är dags att flytta på skelettet då. Nu får ni inte se det längre, utan nu tar vi faktiskt fram själva djuret, tänkte jag också. Så att ni får se vad vi har i samlingarna. Ser ni? Den här kameran är kanske inte den allra bästa för det här, men den ser väl lite större ut än vad den är i verkligheten, så att säga, i kameran här. Men det är faktiskt en utter, en luttra luttra. Och det här är då en uppstoppad utter som vi tidigare haft i utställningarna. Jag tänkte säga några ord här kring uttern som de många gissade på här, eller säkert kände till. Det är att uttern försvann ju då under, kan man säga, 1980-talet var den i stort sett utrotad. Och det beror på två saker. Det var höga halter PCB gjorde att reproduktionen gick ner och var också utsatt för en hård jakt. Så i princip fick vi inte in några uttrar under hela 80-talet här. Väldigt dystert. Och det fanns höga halter PCB i dem vi fick in. Hade stora skador på reproduktionsorganen. Sedan slutet på 80-talet, bara på 90-talet, har vi fått in allt fler uttrar. Och under 2010-talet har vi fått in över 1300 uttrar. Så man kan säga att det här förbudet på PCB har gjort att reproduktionen har kommit tillbaka. Jakttrycket har väl, om inte helt upphört, så har det i alla fall minskat. Och de uttrar vi får in är oftast i gott hull också. Det är en fantastisk, så att säga, återhämtning. Och som exempel på vad vi jobbar här på Riksmuseet, en miljöindikator, hur man kan följa en art, att den drabbas av någonting. Så är det här då, så att säga, bara gott och väl? Nja, inte riktigt. Det är ju en succéstory, får vi lov att säga, på alla sätt. Men vi arbetar med uttern, som då är ett bra exempel på en dålig utveckling som går att vända. Men det vi ser idag, det är att det finns fortfarande PCB lång tid efter att det, så att säga, förbjöds användning av PCB. Finner vi PCB i uttrar vi får in här. Så det är viktigt att fortsätta det här. Vad vi också ser idag i de här uttrarna som kommer in, det är nya typer av miljögifter. Och en sak som jag personligen tycker är väldigt oroande, det är sådana här saker som läkemedel. Vi gjorde en läkemedelsstudie på det som på inkomna uttrar. Alla uttrar som kom in och var med i studien hade olika typer av läkemedel. Till exempel p-piller, östrogen. Och det påverkar till exempel hannarna. Deras sädesledare kan växa igen och återigen påverka reproduktionen. Så att visst, det är en framgångssaga. Men det är någonting man kontinuerligt måste följa. Och det gör vi här på Naturhistoriska Riksmuseet. Så med det så tänkte inte jag säga så mycket mer kring uttern. Jag hoppas ni har kunnat se den, det är ett fantastiskt ljud. Vill ni se mer av dem så gå ut i naturen eller kom till oss. Vi har ju dem här uppstoppade också. Och det finns fina skelett. Och vi får in som sagt över 1300 uttrar de senaste 10 åren. Så vi har mycket material att arbeta med. Med det så tackar jag för mig och att ni är med i det här mötet idag. Det är ett väldigt bra möte och vi är jätteglada att få vara med och arrangera det här. Tack ska ni ha. Tusen tack Per. Jag gissade på bäver, ja. Det ser man ganska mycket här nu, till och med när man badar kan man bada med dem. Men utter, ja. Tror jag inte jag sett. Ja,